Hej allihopa! Så idag tänker jag göra The No Mirror Makeup Challenge. Så det här kommer bli väldigt svårt, men det kommer bli kul också. Och ja, jag har ingen spegel här. Min spegel står på golvet. Så jag lovar, jag fuskar inte. Och jag tror inte jag har en spegel på någon av mina sminkprodukter heller. Så det här kommer bli en hel sminkvideo utan att jag kollar i någon spegel. Så det här är inte riktigt den sminkning jag gör varje dag, utan... För jag, om jag bara ska göra någonting varje dag så tar jag bara med mascara och kanske puder eller någonting. Jag brukar inte göra så mycket. Men nu tänker jag liksom mer om jag ska, om jag verkligen känner för att göra lite mer. Så det syns någonting i alla fall. För liksom bara att ta med mascara, det kanske nog inte är så svårt. Men ja, vi får se hur det här går. Det ser väldigt kul i alla fall. Så ja, vi börjar. Så jag tänker börja med en sån här BB-cream. Oh, det här kommer vara jättekonstigt att kunna se sig själv. Okej, okay. Jag tar lite på min hand så här. Och så tar vi en svamp. Och så brukar jag bara dutta lite på så här. Ah, det här var väldigt konstigt. Det kommer ta typ jättemycket av hans eller okej. Okay. Då drar vi ut det. Nej gud vad ovanligt. Jag har säkert glömt någonstans nu. Jag känner det. Okej, det där får räcka. Vi ser hur det ser ut sen. Och sen tar jag concealer under ögonen. Så ni kan ju se vad jag gör, men jag har ingen aning. Där. Sen så tar jag puder. Så jag tar en sån här mineralpuder. Ta lite locket. Puder är nog inte så svårt, för det här syns inte så mycket, men ja ändå. Det här är jättekonstigt. Att inte kunna se sig själv, du vet. Jag kan ju se lite så här reflektion av mig själv i själva kameran. Men jag ser ju jag har ingen aning hur det ser ut. Så det här är ju intressant att se. Så det var allt på ansiktet. Och nu tänker jag göra ögonbrynen. Det här är nog det svåraste. Jag vet inte vad... Okej. Först tar jag en sån här liten kam. För att bara... Innan lite. Och jag vet inte hur det här kontaktet är jättekonstigt ut. För jag har ingen aning om hur de ser ut. Men vi gör som vi brukar göra. Så. Sen tar jag en liten ögonbrynspenna. Och jag vill inte... Jag vet inte hur hårt det ska ta. Hallå, jag gör säkert inte ens bra ögonbrynet. Det var räcka. Jag ser säkert helt galen. Så. Jag vågar inte göra mig, för jag kommer säkert se jättekonstigt sen. Nu tar jag bara en sån här liten ögonskugga över det. I en sån här smedborste. Det går säkert se sen, jag inte alls vet hur man gör det här. Men det var inte alls lätt. Usch, det var jättesvårt det här. Jag trodde det skulle vara... Alltså det är klart jag visste att det skulle vara svårt, men inte så här svårt. Okej. Okay. Det var alltså ögonbrynen. Sen tar vi till ögonen. Så då börjar vi ögonfransarna. På något sätt. Åh, herregud. Sådär. Så, och så tar jag mascara. Och jag brukar ta en vattenfast mascara nu på sommaren. Men det är som att jag ska inte ta bort det här sen, så tar jag en vanlig. Det är någon från Fizz. Vad är det där? Så kan jag en galen katt. Så. Oj, det här kommer vara konstigt. Jag har nog aldrig tagit mascara utan att kolla min spegel. Oj då.
Kör vi på. Oj, nu kände jag att jag fick en mascara. Så tar vi andra. Kan ni se här hur jag ser ut? Hoppas det. Så. Och sen så tar vi lite eyeliner. Och det här blir väldigt svårt. Jag brukar bara ta lite under här. Bara för att det ska bli lite mörkare ut. Det känns lite konstigt på ögonen. Okej. Sen går vi vidare till ögonskuggan. Så jag tar en sån här liten krämögonskugga först. Sådär. Wow. Så. Och sen tar jag den här från Isadora och en ögonskuggspensel och så tar vi på här. Och sen tar jag den här lilla mörkare färgen, kanten här. Jag har ingen aning om hur det här ser ut nu. Och så kommer vi till det sista som är The Lips. Så jag tar lite lipsyl. Och sen tänkte jag att jag kunde ta någonting som syns lite mer. Så jag inte tar upp ett läppglans som inte syns. Men. Så jag tar det här Tin och Tint Moisturizing Lip Tint. I vattenmelon så. Jag tror att läpparna var de lättaste att göra, men jag vet inte, hur ser jag ut? Ser jag fin ut eller? Nej. Okej. Nu är jag klar med allting. Och nu ska jag se, ta spegeln och se mig själv. Okej. Ska vi köra? Jag har min spegel här. Nu ser vi med 1, 2, 3. Oj. Alltså det var inte så jättedåligt ändå. Läpparna var rätt okej. Men ögonskuggan var alltså jättesnygg. Det var säkert ni. Och jag har nästan ingen mascara på mig. Och ögonbrynen. Det här. Men det här var ju liksom, det är knappt gjort någonting på det. Ja. Inte så jättedåligt ändå. Det är ganska... förvånad. Jag tror det skulle se jättegalet ut. Men det var den här videon. Och jag hoppas att ni också gör en sån här No Mirror Makeup Challenge. Det var faktiskt ganska kul. Hoppas jag och önskar er en fortsatt bra dag, kväll, natt, morgon. Vilken typ av dygnet det nu är. Så ses vi i nästa video. Mm.